Okej, nu ska vi gå igenom här och titta på hur man då kan räkna fram de här värdena som vi söker. Så det här är den fil som ni fick ut när vi började här. Med rådata bara. Så vi ska se, vi hade kunnat öppna upp den här. Vad hette instruktionsfilen där nu? Och vart var den jag sparade? Där kanske. Laboration, byggnadsakustik. Här har vi en del matnyttigt då, ja. Så om vi börjar med att beräkna fram nu stegljudsnivåerna, LNTV och LNTV plus CI50. Och då ska vi se vad vi behöver där. Den. Men. Jag klistrar in de här i Excel-dokumentet också så slipper man sitta och allt tabba. Och den där behöver vi också. Check. Så, där har vi första anhalten då. Vi ska alltså räkna fram den här, LNT. Ska se om jag kan börja använda pennan lite grann också för att markera. Det här, oj, det där är den första vi ska köra. Den. Så då måste vi alltså räkna fram LI. Det där blir det logaritmiska medelvärdet av uppmätta nivåer. Och så sen ska vi ha T också, efterklangstiderna. Och det är de här värdena som är givna nu i. Vad irriterande att den zoomar omkring när man flyttar. Så, vi kan börja med efterklangstiden här då. Då har vi kolumner här, så vi börjar med att vi kör bara helt enkelt då. Average. Vi kör medelvärdet på dem. Och det är ett helt vanligt. Oj, helt vanligt medelvärde så där. 0,67. Och sen drar vi ut den så vi har hela kolumnen. Pang! Där har vi efterklangstiderna. Så kan vi färglägga dem så vi hittar dem lättare. Och sen så skulle vi ha... Ja, där har vi faktiskt den. Vi kan sätta dem i den kolumnen så hamnar de rätt direkt. Jag tror det ska finnas faktiskt här en annan liten användbar feature om man sitter och lirar Excel. Om det var på View så skulle man... Här finns det en knapp som heter Freeze Paints och så kan man ta Freeze Top Row. Den kan vara rätt användbar om man har stora sådana här filer för då stannar den där kvar där längst upp. Även om man scrollar så att man ser vad som är vad. Kan vara rätt bra att ha. Sådär ja. Nej, men då gör vi om den där. Helt och hållet faktiskt. Bara vi kör så här, det går så fort. Reverberation, där, är lika med average. Och så tar vi bara de sex. Så. Slår ut de medelvärdena. Och så sen skulle vi ha nästa steg då, LI här. LNT är lika med LI. Alltså upp med ett mottagarrumsnivå. Som logaritmiskt medelvärde. Här blir lite mera pyssel då. Det är ju den här. Nu har jag faktiskt en färdig funktion som jag kan skriva, bara logmedel här. Den har man inte i Excel by default, utan den är special. Så vi får räkna ut den för hand då, logaritmiskt medelvärde. Och hur var man gjorde det då på den här? Jo, då får vi ta en... Vi kör här. Nej, just det. Där, draw, penna. Nu ska vi se om jag lyckas skriva här utan att... Nå, rita då. Nähä, det fick jag inte. Vi provar med den här pennan då. Nähä. Ska det vara så svårt? Jag satt ju nyss och ritade med den, men nu får jag inte av någon anledning. Jaha, där uppe kom strecken. Måste man... Såna här grejer är ju lite märkligt. Så alltså om jag
om jag unfreezar, då fick jag rita igen. Jaha, det var ju lite random, men okej. LP medel. Nu får ni ursäkta, det här kommer se ut som att jag precis har lärt mig skriva, för jag har aldrig använt en sån här ritplatta tidigare. Man skriver här, men man ser det som händer där, så det kan vara lite klurigt. Men vad sa vi då? Då blir den 10 gånger log 10 upphöjt till LP 1 genom 10 plus 10 upphöjt till LP 2 genom 10 plus dunk, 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 plus 10 upphöjt till LP n genom 10. Det här är alltså den där logaritmiska additionformen från första eller andra föreläsningen. Och då måste vi bara komma ihåg också att vi ska dela den här då med antalet n. Så där har vi våran logmedelberäkning. Så då gäller det bara att hålla tungan rätt i mun här nu och fylla i en sån där. Vi kan ju börja där nerifrån så vi ser dem samtidigt. Och då är rätt kolumn. Nej, inte den. Där ska vi vara. Är lika med 10 gånger log. Och i den här ska vi då alltså stoppa in nu någonting som ska vara delat med en. Jag vill, i det här fallet hade vi 8 stycken, så vi kör så där. Och här då, nu är det bara att fylla på 10 upphöjt till LP1 genom 10 plus 10 upphöjt till LP2 genom 10. Det blir lite fånigt där när den hamnar bakom. Jo, jag missade en där, tack. Sådär. Ska se om vi kanske kan till och med copy-pasta ut dem där. EFG H. Caps lock. H27. I så blev den rätt nu den här. Det blir så himla svårt att se rätt på de här när det blir långa formler. Så man får verkligen hålla tungan rätt i mun där. J nästan i mål nu. K L M. Nej. Och så är ju frågan om det inte ska in en parentes där också. Ja, den kanske räddar den åt mig. Vi dubbelkollar bara med den här funktionen så att jag inte tabbar mig någonstans. Ja, 10,8 säger inbyggda. Då blev det rätt. Så den där är väl kanske en av de jävligare operationerna. Men då har vi svaren där. Och vad är nästa steg då? LNT LI minus 10 log T genom T0. T0 var ju given 0,5 sekunder och efterklangstiden, den vet vi också här. Så då stoppar vi in det i den där kolumnen, är lika med LI minus 10 gånger log t genom t0. Nu skriver jag bara 0,5 där. Och så drar vi ut den där. Så, pang, nu har vi våra stegljudsnivåer normaliserade där. Och då nästa steg här nu då. Då var det ju att få till den här referenskurvan. Och då tror jag nog det kan vara lättare nästan att vi börjar med en helt ny. En blank slate, sådär. Ta bort lite värdesiffror. Okej, det är den där, LNT. Och så gör vi en figur.
Nej, inte där, utan här finns det Recommended Charts, 2D Line. Så. Select Data. Add. LNT. Och så plottar vi dem. Så där. Och så lägger vi in frekvensaxeln också så att vi ser vad som är vad. Och den där skulle vi kunna replacea bort också så vi får den utan de här fula hertztecknen. Så. Och så gillar jag att sätta såna här major grid lines också så att man ser. Och här kan man välja lite sådär rent estetiskt hur man vill att en sån här ska se ut. LNT. DB. Frekvens. Hertz. Där. Så. Då har vi den. Nu nästa steg då. Flytta referenskurvan där. Och var den där då? Här någonstans. Där. Då ska vi in med referenskurvan och förskjuta den upp och ner tills vi har en ogynnsam avvikelsesumma på 32 dB i det som ligger i den där gränslandet mellan. Så, vi tar då de där två får följa över. Så vi kan fylla i den där. Okej, då ska vi se. 62. 50 hertz börjar nu inte på. Oj. Den börjar ju från 100. Så där ska den se ut. Och så sen ska vi se 61, 60, 59, 58, 57, 54, 51, 48, 45, 42. Så ja. Och så tar vi och flyttar in den i kurvan här så vi ser den. Och så noterar här att jag tar från 50 hertz, inklusive de tomma cellerna. Så att den hamnar på rätt ställe här. För om jag inte gör det, då kommer den börja från 50 istället. Så det är viktigt att man får med de där tomrummen också när man gör det där steget. Och nu ville vi då ha ett sätt att räkna ut det. Referenskurvans värde vid 500 hertz ger LNV. Så vi tittar på 500 hertzaren. Den där alltså. Och så ska vi skapa nu en liten snurra så att vi kan förskjuta den här upp och ner på ett enkelt sätt. Och då ska vi se om vi tar. Nu vill vi veta egentligen då hur det här spektrumet förhåller sig till 60. Är det plus 1, plus 2 eller minus 1, minus 2, minus 3 och så vidare. Sen vi kan räkna fram det på något smart sätt här. Att det blir den minus den och så låser vi den här. Nu gör jag en liten operation som kanske är ny för er. Så här, men det är för att spara tid. Så gör jag bara en liten räknesnurre som räknar fram skillnaden direkt mellan dem där. Och då blir det lite enklare här för mig att skapa den där så att vi tar den är lika med 60 plus 1.
Och så gör vi motsvarande då på undersidan. Så, det verkar stämma. Nu har vi våran justerbar ref-kurva. Det där är kanske lite advanced level, men det är nu också för att spara tid. Och vi har ju sett det på den långa vägen i onsdags också. Okej, nu kan vi börja förskjuta den här förhoppningsvis. Nej, det kunde vi inte alls. Det är fel i formeln någonstans. Det är ju där jag förskjuter tydligen. Det ska ju stå inte F7. Oh no. Vad är den? Jaha, jag har låst fel. Hur blir den här nu? Tänk om, gör om, gör rätt. 60, den där ska ju vara lika med... den plus den. Nu då. Men. Jaha, de där hör ihop med den. Det ska de ju inte göra. Så, nu måste det funka. Trodde jag. Förutom att dessa formler. Så där. Här står jag och säger att det ska vara snabbare. Tji fick jag. Och den där jävla rackaren. Varför? Jag för sig, den spelar ingen roll kanske. Nu då. Nu ser det bättre ut. Slant på tangentbordet, sådär. Nu har vi en referenskurva som vi kan skjuta upp och ner efter behag. Vi tar bort lite värdesiffror där också. Så. Nej, det fick jag inte. Sådär. Och nu ska vi summera ogynnsamma avvikelser. Så vart har vi dem då? Ja, till att börja med kanske vi kan lägga den på någon lite lämpligare nivå här då. 45, 43. Där kan vi börja, säger vi. Så allting som är över referenskurvan, det vi har mätt, är ju en ogynnsam avvikelse. Alltså ska vi ta här då avvikelse. Uppmätt värde minus justerad kurva. Där har vi dem. Och så sen har vi den här fina lilla conditional formatting. Och då sätter vi in en highlight rule. Så att om den är större än 0, om den är positiv, ja då kan vi ju måla den. Vi målar en röd då i det här fallet, för röd är en ogynnsam avvikelse. Om den är less than 0 så målar vi den grön. Sådär. Och då ska vi alltså nu summera ihop de här, om de är större än 0. Vi ser där, den summan är 15,7. Så vi tar en sån här sum if. Och hur var det nu? Summera de cellerna och criteria. Då skulle man formulera var det citationstecken om den är större än 0, slutcitation. End. Där. Det där är alltså en funktion som bara summerar om det här villkoret är uppfyllt. Och behövde man hjälp med ett kommando så här, så kan man trycka på kommandot och trycka på F1. Så får man fram den här helpen som faktiskt har blivit riktigt bra. Här förklarar han ju precis hur alla de där ska gå till.
Så nu skruvar vi lite i vår kurva här upp och ner och ser vad som händer. 42, 41, 25, 27, 40. 31,3 med 40 där. Vad händer om vi går på 39 då? 37. Den får ju inte vara större än 32. Ska vi vara riktigt ingenjöriga här så kan vi lägga en conditional här så att om den är större än 32,0 så målar vi den röd. Och om den är mindre än 32,0 så blir den grön. Så 40, då är den grön. Och 39 är den röd. Alltså är svaret 40 på den första. Och det stämde ju med vad mätaren spottade ut också. Sen då, nästa steg då, det var att få fram... Vart tog den vägen, den där som jag klippte ut? Den där. C, inklusive CI50-termen. Och återigen, det jag kanske är tjatig, men det kan det vara värt. Det är en tärsbandsaddition som vi pratar om här nu. Vi ska addera de här tärsbanden med varandra. Vi ska alltså inte räkna fram en C-term separat och addera den till den där LNTV som det här indikerar. Det där är inte helt pedagogiskt skrivet tycker jag. Flyttar om lite här, stua om lite i den där så att det syns bättre. Så, okej. 10 log summation 10 PTLI genom 10. Så om vi nu gör den här lite enkel för oss då, så kan vi börja med att vi skriver 10 upphöjt till LI genom 10. Sådär. Och så räknar vi ut dem term för term här nu. Och vi ska summera från 50 hertz. Så den där blir då är lika med 10 upphöjt till LI genom 10. Och LI är stegljudsnivå för respektive frekvensband. Egentligen borde jag ha skrivit LNTI där. Det blir lite fel, men... Kanske därför det varit lite variation hos vissa. Det var en liten brist här i instruktionen. För att den här borde egentligen ha hetat, inser jag nu, LNTI. Inte den där. Så vad jag gjorde nu är att vi tar bara det som står här, 10.li genom 10, och så räknar vi ut det nu för vart och en av frekvensbanden. Och nästa steg här då är att summera dem. Ta 10 logaritmen av det och dra bort 15 på rubbet. Och anledningen till att det står just 15 där på slutet, det är bara för att de ska hamna i ungefär samma här rad som LNTV. För att BBR-kraven är ju formulerade som att det ska vara 56 dB LNTV och 56 dB LNTV plus C50-3150. Det är alltså två krav som ska uppfyllas där. För det kan bli så också att om man mäter på ett hårt underlag, som den här korridoren, det är väl på att driva grannen till vanvett. Det är ett väldigt högfrekvent buller. Och då blir den här C-termen negativ. Och då blir det som att man får ett jättebra värde. För att det är så högfrekvent. För C-termen där är ju som för att bestraffa lågfrekventa konstruktioner. Så mäter man då på klinka golv så blir det jättekonstigt. Men det har man ju vanligtvis inte i en bostad. Så oftast är det ju bara vid hallen där man har det kanske. Men därför är den där 15. Där. Den är som godtyckligt val va? För att man ska kunna sätta ett krav som är 56. Annars hade man fått sätta ett krav som är 56 och det andra som är 56 minus 15. Vad blir det? 41. Och det är ju som inte så smidigt. Okej, men nu har vi dem där. Då är det nästa steg. Nu gör vi bara den där summeringen. Är lika med 10 gånger log summa. Och så slutparentes där på summatecknet.
slutparentes på loggen, minus 15 och så håller vi tummarna. 50,5. 51. Maskinen, den räknade fram 40 plus 10, så 50. Säkert någon avrundningsgrej någonstans här som gör att det tiltar över åt det ena eller det andra hållet. Men det är helt okej om man landar på 51 också. Så där har vi den. Då har vi både... Flytta den där lite grann. En T, B plus C i 50 till 31. Nej, inte 31, 50. Här har jag gjort en tabbe, hörni. Jag ska inte summera hela vägen ner dit. Jag ska bara summera till 2500. Där ska den ju vara. C i 50 till 2500 står det ju. Nu summerar jag ju för långt. Det gjorde ingen skillnad dock. Och det beror förmodligen på att de här var ju... De är så små ändå så att de påverkade inte om jag ens tar bort dem helt. Nåväl, men där har vi i alla fall svaret nu. Och nu ska vi göra samma beräkning då för luftljudsisoleringen. Create a copy, move to end. Pang. Luftberäkning. Och så ska vi bara rensa lite i den här. Vi behåller det vi kan behålla. Reverberation time, den borde ju rimligen vara samma här. Det är en T. Sådär, nu har vi ändrat om den här till luftljudstermer istället. Och då ska vi scrolla upp den då. Nu ska vi alltså räkna fram de här. DNTV och DNTV plus C. Vi lyfter in formlerna. Vi behöver den där också. Och vi behöver den där. Så lite mer pyssel på denna. Vi kan börja med att få in den här referenskurvan då. Och den börjar på 100 Hz. 33, 36, 39, 42, 45, 48, 51, oops, 52, 53, 54, 55, 56. Ja, det ser väl bekant ut. Får bara dubbelkolla så att den visar rätt. Vad jag kan se så verkar det vara samma svar nu i båda kolumnerna. Så, då är vi klara med den. Vi flyttar undan den lite grann. Och så ska vi ta och se vad är nästa grej här nu. Den, LS minus LM. Plus 10 log T genom T0. Så vi öppnar upp rådata-kolumnen här då. Och så börjar vi med att räkna fram reverberation time här nu. I och för sig hade vi redan gjort det, men ja. Vi gör den igen.
Så. Och så sen source room. Den här blir lite mer tacksam. Logaritmisk medelvärde. Vart hade vi min fina formel? Kan man inte gruppera ihop de här? Så ja. Så medel source är lika med 10 gånger log. Många parenteser här nu för att få den rätt. Nästan lättare att skriva här uppe. 10 gånger logaritmen för. Jag vet inte vad vi gör så här istället. Är lika med 10 upphöjt till. Det är så lätt att slinta. 10 upphöjt till LP1 genom 10 slutparentes plus 10 upphöjt till LP2 genom 10 slutparentes. Där har vi den första termen och så tar vi parentes på hela rasket. Och så kör vi 10 gånger loggen för det. Nu har vi bara gjort en tärspansaddition. Vi har adderat 75 och 79, 75 och 78,8 och då blir det 80 totalt. Men vi var ju ute nu här efter, inte additionen utan efter medelvärdet. Så då får vi ta och dela den här med antalet och i det här fallet så var det ju 2 stycken. Och då kan vi bara dra ner den där så får vi allihopa på en gång. Och så ska vi ha receiving room. Det blir samma sak där. Och då ska vi se om vi kan göra det här enkelt för oss. Då kan man ta de här bara och så drar vi ut dem och flyttar dem till respektive kolumn där istället. Och så drar vi ner här bara. Så, då har vi dem. Source receiving och reverberation. Check. Flytta över dem till hit. Och då skulle vi ha source, receiving och reverberation. Copy. Och nu tar jag paste values, för om jag inte gör, om jag kör paste numbers så blir det helt konstigt. Bara en vanlig kontroll, utan man måste ta det här, för då fimpar den alla formler och allting i och så klistrar den bara in ett siffervärde. Och det är det vi vill här också. Så. Och så ska vi bara se till att vi har rätt antal värdesiffror på den. En blir bra. Så där. Nu kan vi räkna fram den här DNT. LS minus LM. LS minus LM plus 10 gånger logaritmen för t genom t0 och t0 den var 0,5 sekunder. Så vi skriver det bara här. Så. Skillnad på 25 dB. Det ser ju rimligt ut med tanke på ingående storheter. 100 minus 53. Ja, det blir 52-ish. Någonting sånt. Så. Då är ju frågan om de här röda siffrorna, om de följde med nu så att det blir rätt. Det är ju tvärtom nu när man ska börja addera ogynnsamma avvikelser i luftisolering. För här är ju, nu är vårt uppmätta värde, den blå, är ju bättre än referenskurvan. Så vi kanske måste flippa dem. Mot varandra, de där två. Vad händer om vi flyttar ner den här lite grann så att vi faktiskt får någon? Nej, den ska upp. Ännu mer, vi tar upp den på. Där, nu har vi ett litet överlapp där. Nu har vi en buk här i mitten där vi ser då att vår blåa uppmätta är sämre än referensen. Alltså är det här en ogynnsam avvikelse och det är det vi ska också summera ihop. Vi öppnar upp och tittar på. Nej, det var inte den där. Den där var jag letade efter. Om vi kollar på motsvarande sån där för.
Där var jag letade efter. Så. Vi ska alltså addera det som är i det här glappet under kurvan. Och skjuta tills vi har upp och ner tills vi har 32 dB. Så då ska vi göra det först. Där. Och vad har vi här nu? Vi har E10 minus H10. Vi har alltså det uppmätta minus våran referens. Och om det uppmätta minus våran referens är positivt, då är det en gynnsam avvikelse. Så det här blir tvärtom alltså. Allt som är grönt ska vara rött, allt som är rött ska vara grönt här när det är luftljusisolering istället. Så vi får väl ta och vända på den här conditional formatting. Så att om den är greater than 0, då är den grön. Och om den är mindre än 0 så får den bli röd. Då är de ju ogynnsamma där i början. Ja, det verkar stämma. Och så, sen är det... Nej, jag tog inte hela raddan. Det var ju jättekorkat. Greater than 0. Grönt. Less than 0. Rött. Så där ja. Så de ogynnsamma avvikelserna är ju när den här blev nu negativ. Alltså där vi har... Där vårt uppmätta värde ligger under. Och det ser vi också i grafen att det faktiskt gör. Vi ligger ju sämre än referenskurvan. Här är också en intressant grej. Alltså det blir som en buk här i mitten. 260, 200, 250 här. Och det här är en väldigt karaktäristisk grej när man jobbar med massivt trä. Då ser man alltid den här lilla hängmattan i mitten på kurvorna. Och speciellt också när man har... Det är då framförallt flanktransmissionen man ser. För just från 125-160 då börjar CLT-plattorna vara väldigt effektiva på att leda ljud över flanken. Så det här är säkert... Oj. Det där vi ser här nu, det är säkert det som kommer ner. Det är för en vertikal mätning från våningen ovanför. Det som går ut i ytterväggar. Det är bärande ytterväggar av CLT med synligt trä. Och då ser vi det också här i kurvan hur just de leder ner ljudet i rummet under. Alltså se om jag kan få fram en liten skiss där också. Om vi tänker oss att vi har två stycken skokartonger på varann. Oj, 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 så svårt det är att måla med en sån här när man inte är van. Men så här såg det ut ungefär i den här mätningen när jag var ute i fält och gjorde den. Och vi har ju nu räknat alltså på direkttransmissionen här rakt ner igenom. Men då kommer vi också få då, i och med att vi har bärande ytterväggar, så får vi även då flanktransmission som kommer gå den där vägen. Vi hade faktiskt till och med tre bärande ytterväggar i det här fallet, för det var en innervägg. Tre bärande väggar. Två stycken som var ut mot friska luften och en som gick mot sovrummet. Och det här var också en bärande vägg, den som var mellan vardagsrum och sovrum. Så vi har tre stycken väggar som flankerar ljud ner till våningen under. Och det är därför då också som vi ser den här väldigt karaktäristiska CLT-dippen i mitten av kurvan. Där. För det är där CLT är som bäst på att leda ljud. CLT också, cross-laminated timber, alltså vanlig, massiv trä. Som det heter på svenska. Okej, men nåväl, då ska vi se den här nu. Om vi ska summera ogynnsamma avvikelser så att det blir 32, men inte mer. Och nu ska vi se här då blir den här formen säkert lite konstig. Och sum if större än 0, vi får ju vända på den där så att vi summerar om den är mindre än 0. Ja, då blir det minus 17 där. Ja, men vi kan ju justera tills dess att det står minus 32 då. Eller... Gjorde jag en tankevurpa här nu. Det är inte så bara det här. Vart har jag gjort fel nu?
Ska vi upp mer eller hur var det? Ja, precis. Vi ska ju upp högre. 63, 64, 26 och 65. Om jag bara gör nu så här att jag sätter minus där framför. Så ser vi tydligare. 64, då blir det en 26. Och 65, då blir det en 35. Så vi sätter den på 64. Och där har vi också svaret på den där första. Så. Och då är det den sista beräkningsgrejen nu som vi måste göra. Och det är att få fram... Vart la jag den där någonstans? Där. Motsvarande den här tärspansadditionen för att få DNTV plus C50 till 3150. Och här är ju lite bökigare för nu är det ju faktiskt 10 upphöjt till Li minus DNTI genom 10. Så då måste vi titta på det där spektrumet för att beräkna luftljusisoleringen. Den här. Där har vi vårt C50-spektrum. Så vi fyller i den också då, ska vi se. Minus 40, minus 36, minus 33, minus 29, minus 26, 3, minus 21, minus 19, 17, minus 13, minus 12, minus 11, minus 10, minus 9. Och den skulle gå hur långt? Ja, jag börjar på fel rad, men det är ingen fara. Vi flyttar bara upp den. Så där. Så 29 ska på 100 Hz och 10 ska vara på 1000. Stämmer det? Nej, jag måste... Har jag slagit fel någonstans på någon rad här? Är det någon jag har missat? Ser ni om det är något som är galet här nu? 50 Hz. 40, 36, 33, 29, 26, 23, 21, 19... 17, 15, 15. Femton, 13, 12, 11, 10, 9. Nu har vi spektrumet där. Ja. Och då kan vi gå vidare. Och slå ut den där. Så vi gör väl på samma sätt då, att vi räknar ut 10 upphöjt till L i minus DNTI genom 10. Vi gör en ny sån kolumn. 10 upphöjt till Li minus DNTI genom 10. Och så summerar vi dem. Så först där då är lika med 10 upphöjt till vi kör så här genom 10 så att man får koll på vart parenteserna ska ligga någonstans. Och så skulle det stå Li, och det var ju spektrumet enligt tabell nedan, minus DNTI, och det är ju den där. Om man vill välja vilken form den här ska redovisas på kan man gå på format cells där och välja. Men scientific här är ju fördelaktig när det blev så stora tal. Så drar vi ner den där. Så. Och hur långt ska vi summera nu? Vi ska summera till 3150. 50 till 3150 är det som avses. Och då ska vi nu bara addera ihop de här. Är lika med... Summan av dem. Minus 10 gånger log parentes. Minus 10 log sum. Ja.
60. Ja, det stämmer ju. Härligt. Så svaret blev alltså DNTV. Den var vad då? Där. Oj, inte så snyggt att få den på vetenskaplig form. Vi ska ta den som ett number istället utan decimal. Så färglägger vi den. Ja, där har vi den. Nu har vi rubbet beräknat. Så 64 dB och så sen blir den 60 dB. Den blir alltså lite sämre när vi utvärderar från 50 Hz. Och det är ju rimligt för den går ju ner här också ljudisoleringen. Oj, nu står det DNT där. Vi måste ju fixa det såklart. DNT ska det stå. Sådär. Och det är ju en träkonstruktion och träkonstruktioner har ju så alltid i princip lite att den tappar lite prestanda på de lägsta frekvenserna. Så därför blir den 60. Men 60 är fortfarande ett riktigt, riktigt, riktigt bra värde. I synnerhet för en träkonstruktion. Så 64 DNTV och 60 där. Och vill vi då ta ut den här C50 till 3150 termen separat så tar vi bara differensen mellan de där två. Den blir 4. Och vi kan göra motsvarande grej här då också med LNTV. Att vill vi redovisa CI50 till 2500 löst så tar vi bara differensen mellan de här två. Den minus den. Och det vanliga är också att man redovisar dem så här som heltalsvärden. Och nu blev den alltså den blev 11. Medans mätaren när vi tittar på facit och säger att det blev 10. Så någonstans har det bara blivit någon avrundningsmiss i det här. Men det spelar ingen roll. Det är helt okej så där. Så där har vi svaret. Då stoppar vi inspelningen.